Hej och välkomna! Mitt namn är Daniel Ljungström. Jag är moderator för det här seminariet idag. Vad som är lite kul är att vi idag kan ha Simon här. Jag har känt Simon hyggligt länge. Först som konkurrent, sen som kollega. Och nu kan vi ses lite mer som vänner i största allmänhet. Simon är förvaltare på Carnegie Fonder. Han förvaltar fonden Carnegie Sverige. Simon har korats till årets stjärnförvaltare 2011, 13 och 14 av Morningstar. Jag vet att du har ett annat pris också utöver det. Vad vi egentligen ska prata med Simon om är först och främst då vilken förvaltningsfilosofi han har. Därefter ska vi se hur han omsätter den här filosofin i praktik. Vad han köper, vad han säljer, vad han tror marknaden och så vidare. Jag kommer också faktiskt att fråga vad Simon skulle vilja äga men inte äger i fonden av olika skäl. Simon säger att det är en jättetrött fråga på alla sätt och vis. Och en standardfråga på gymmet. Så att kan inte låta bli. Vill ni läsa mer om Simons fond eller så småningom kanske investera i den, så kan ni antingen prata med er rådgivare här. Eller så kan ni kika direkt på fondbolaget. Carnegiefonder.se tror jag heter. Eller så kan ni kika på Morningstar och jämföra Simons utfall med andras utfall. Välkommen Simon. Tack. Stämmer presentationen av dig? Ja, det tycker jag. Att vi är vänner menar du? Lät inte riktigt så. Nej, det känns bra. Om du börjar med att beskriva då kort vilken förvaltningsfilosofi du har. Hur ser den ut? Vad tänker du på? Vad tänker du inte på? Jag tror det är ganska bra att tala om Morningstar. Det är ju ändå ett väldigt bra oberoende utvärderare. Och nu är ju, så här ska man peppa, det är en femstjärnig fond. Det tycker jag är roligt. Men det viktiga med det här när man förvaltar en fond, det är ju att alla förstår ju att man kan inte alltid slå marknaden hela tiden, för då skulle det inte fungera. Men jag tror att merparten av tiden har vi gjort det. Och jag tror att en del av den här filosofin, det är en värdefond där. På engelska talar man ju om value och growth. De som letar efter värdebolag och de som letar efter tillväxtbolag. Och jag tror att en del av den här filosofin som är att vara värdeförvaltare, för vår del är att ha en koncentrerad fond. Vi har aldrig mer än 25 aktier i fonden. Det är också en del av filosofin att undvika risker, att vara ganska försiktiga. Vi missar ju massor med vinnare. Det är inget snack om det. Vi pratade om det här om dagen, Daniel och jag, att det finns enormt många aktier som har stigit tusentals procent som inte hamnat i den här fonden. Men det är ganska många som har havererat också som inte heller hamnat här. Så jag tror att vi undviker förlorare. Det är en viktig del av filosofin. Och sen handlar det om att köpa sånt som man förstår. Det vill säga allt som är svårt, konstigt, som man inte kan förklara på 10 sekunder, det undviker vi. Det är ganska viktigt. Och sen försöker vi liksom använda oss av traditionella nyckeltal, det vill säga hitta bolag med låga P/E-tal, låg skuldsättning. Vi kommer komma tillbaka till det här mer specifikt. Men starka balansräkningar. Mycket av det här kan låta som floskler, men vi har ganska avancerade modeller för att komma fram till det här. Och en, liksom en sund och långsiktig filosofi. Och jag tror en viktig grej också, det är ju att vi vill inte bara liksom ge en absolut avkastning och gå bra. Alla förvaltare vill ju absolut avkastning. Går marknaden ner 50 så kan ingen långfond göra det. Men över tiden så kan man ge en bra positiv avkastning. Däremot att hålla en lägre risk i portföljen än marknaden. Det tror jag är viktigt. Så när skulle du säga att ni gynnas relativt missgynnas mot säg, andra konkurrenter eller mot index eller något annat? När är ni som bäst? Ja, men det är klart att tittar man historiskt så skulle jag gissa att vi kanske var bästa Sverigefond 08 och 11 till exempel. Det är ju inga roliga år givet att 08 gick marknaden ner 40 och 11 så tror jag att den gick ner 16-17. Och säga att vi gick avsevärt bättre båda de här tillfällena. Men det är ju lite som med procenten att det är bättre att ta igen lite nedgång än att missa uppgång. Ni vet själv, faller man 20 istället för 25 så är det lite lättare att ta sig upp sen. Sen har vi haft väldigt bra år nu på slutet ändå. Och det är inte så att vi bara går bättre i nedgång. Men man får tänka på att de här börsåren vi har haft, kanske 13, 14 och 16 till viss del, har ju det här lågränteläget har gynnat mycket värdebolag. Det måste man ha respekt för. Normalt sett, 2009 är inte vårt år när marknaden har kraschat och det exploderar och går 50%. Jag tror vi gick 49 och marknaden 52 om man ska vara, eller 53 om man ska vara exakt. Men då är det svårt för oss när skuldsatta bolag går, bolag med mycket beta, mycket risk. Då hänger inte vi med. Men däremot ett riktigt uppgångsår, ett normalt uppgångsår, det vi har sett mycket på slutet, det har ju varit en justering där man har anpassat ränteläget till aktiemarknaden. Och det är klart, det har ju gynnat högutdelande bolag. Det ska man ha respekt för. Det kan ju vara så att det kommer en
nu tror inte jag det, men en ränteförändring inom några år som kan vara ganska aggressiv, och det skulle kunna missgynna den här fonden. Men jag tror, det är ett långt svar, men jag tror att över tiden så tror jag att vi är en försiktig förvaltare. Så att vi brukar relativt sett gå kanske lite bättre i turbulenta tider, men över tiden så har vi klarat de mesta tiderna. Så hur ser du på börsen nu? Nej, men jag tycker börsen är ganska rättvis prisat utifrån de förutsättningarna som gäller nu. Det är klart, vi har 7 års uppgång i ryggen. Tittar man på USA har de nästan 9. Vi hade nedgång 2011. PIGS, det kommer ni ihåg. Portugal, Irland, Grekland, Spanien. Det sänkte Europa. USA hade inte det, för de hade tagit itu med sina banker. De hade kapitaliserat dem. Europa gjorde inte det. Det är det vi håller på med nu några år för sent. Det gjorde att vi fick den där nedgången. Det är klart, efter så många års uppgång så kommer en större nedgång komma. Det måste man ha respekt för. Men det är inget man kan gå och vänta på eller leta efter. Med detta sagt så är liksom vissa värderingar uppskruvade, men i förhållande till liksom avkastningskrav eller hur marknaden är för övrigt så tycker jag inte det är så farligt. Så att jag skulle säga så här, börsen är lite dyr. Jag tror man handlar börsen till 17-18 gånger vinsten. Vi vet att en normal värdering kanske är 13-14. Vi har aldrig haft sånt här ränteläge. Vilket gör att jag säger så här, man kommer få lägre avkastning framåt än man har fått de 10 sista åren. Det är jag ganska övertygad om. Sen vet ni ju själva att det kan ju vara så att börsen går upp 20 härifrån och sen kommer det ner 30 och sen börjar det rulla igen. Men femårsperioden härifrån och framåt skulle jag gissa att man har en årlig avkastning på 4-5%. Det vill säga, stora aktier still här om ett år och vi har fått utdelningen. Nu är utdelningen på börsen 3,5. Vi försöker ligga lite högre. Det är en grej som jag tror skiljer vår fond också. Vi försöker ha lite högre utdelning än marknaden snitt. Det är ganska bra i merparten av perioderna. Vissa perioder så kan man säga så här, ja, du har en direktavkastning på 4% men börsen gick ner 7 idag. Kanske inte spelar någon roll. Men över tiden så brukar det spela roll. Och då tror jag så här, Dan, vill jag bara säga att får man utdelningen någon procent till kan man vara nöjd med det. Det vill säga, jag är lite försiktig till börsen, men jag tror inte vi står inför någon större krasch. Om du ska peka ut något då, vad gör att du är lite försiktig till börsen? Men det som gör försiktig tycker jag, det är att liksom alla pilar pekar rätt. Om vi lägger undan lite politiska risker, vi kan säkert komma in på dem, så kan man ju säga så här att konjunkturen är väldigt stark just nu. Är det någon som försökt få en restaurang i Stockholm sista tiden med kort varsel? Det är inte jättelätt. Det är ett otroligt tryck på det mesta. Vi läser lite skräckrubriker nu i tidningar om lägenheter och lite överbebyggelse. Men generellt kan man säga att konjunkturen är väldigt stark. Europa, USA till och med, även om det har varit lite svajigt. Och Asien är ganska synkroniserat nu. Allting pekar upp, vilket det ska göra. Samtidigt har vi liksom ett starkt börsår i år, trots den här sista tidens Nordkorea-oro. Förra året var väldigt starkt. Och någonstans måste man börja tänka på vad händer 18-19 när det här liksom ebbar ut kanske. Det är lite svårt att se, och vi har träffat relativt många förvaltare nu, det är lite svårt att se vad som skulle kunna vara en katalysator för en liten häftigare börsuppgång, att skulle kunna ta fart igen. Finns det någon sån katalysator du väntar på, letar efter? Jag tror det är svårt, när vi har kommit så långt liksom i omvärderingen av aktier och så tycker jag att det är svårt. Man kan säga så här, sista tiden, det som är lite kul i år med förra året är att vi säger att börsen handlas till 17-18 gånger vinsten. Det gjorde den förra året också. Trots vilket beror på att nu stiger ju kurserna lika mycket som vinsterna. Vi har ju en vinstuppgång. Det är klart, händer något exceptionellt här som är att vinsterna skulle öka med 20-30% till och allt annat lika kommer P-talet ner, då borde vi få den uppgången plus kanske en multipel. Då skulle kunna få en börsuppgång. Det är ju möjligtvis allt det som vi nu har glömt bort, men som startade den här uppgången oktober-november förra året, det vill säga Trump. Då trodde man ju på enorma skattesänkningar, infrastrukturstimulanser. Nu tror man inte på någonting, nu är man bara glad om man inte twittrar. Men då kan man säga så här, sista dagarna ser det lite ut som att det håller på att förberedas något på skattesidan. Det skulle kunna vara positivt. Skulle mot förmodan till och med lyckas att göra en infrastruktursatsning, det skulle vara extremt positivt. Det skulle också flytta dollarn igen, för den har ju liksom plötsligt försvagat så här ganska kraftigt. Det skulle kunna vara ett sånt ben. Och det sista bara enkla faktum att en stor del av världen är väldigt negativt inställd och att skulle kunna få en catch-up-effekt på det. Men det är inget att gå och leta efter. Jag tycker man får hålla sig till värderingen och då är det lite liksom
försiktighetsdags. Jag har en lång lista här med olika aktier som vi precis ska prata om som utgör dina största innehav i fonden. Men innan vi går in på det, om du kan utveckla lite kring vad du egentligen letar efter när du letar efter ett specifikt bolag. Vad tittar ni på? Och hur tittar ni på det? Det sätter de här senare bolagen i någon form av kontext. Ja. Men lite som jag sa inledningsvis så tycker jag så här. Vi försöker undvika saker med väldigt mycket risk. Om vi börjar i den vevan. Så jag kan börja med vad vi undviker. För det är lättare. Då kan man liksom, det är all form av bioteknik. Vi kommer aldrig se ett Hansa Medical i den här fonden. Den har ju gått fantastiskt. Men det finns ju mitt emot ett Active Biotech eller något som har tappat lika mycket. Den typen av risk vill vi inte ta. Inga teknikbolag överhuvudtaget. Egentligen kan man säga att de gångerna vi har förlorat pengar, liksom det är ju till och med, jag går in där Ericsson-fällan ibland, men det är ju inget teknikbolag. De är ju marknadsledande med nettokassa och stabilitet, vilket är så typiskt, för det är också svår teknik. Men man lär sig aldrig. Men vi börjar med det vi undviker. Vi undviker egentligen råvarubolag där du är helt beroende. Så Boliden är ett exempel i den meningen att du måste tänka på koppar, zink, dollar. Det är tre saker som är ganska svårt att ha en uppfattning om på sikt. Om vi börjar den vevan så kommer vi sen liksom till övriga marknaden då. Då kan man konstatera att det vi försöker göra är att vi försöker hitta bolag, dels bolag med ganska låga P/E-tal, det vill säga du lågt värderar din årsvinst. Hittar du ett sånt bolag så ska man liksom köpa det, behålla det ofta. För att liksom marknaden kan tycka att låga P/E-tal ska vara där, men efter ett tag så liksom på något sätt så hinner de värderas upp och du får din utdelning, du får din avkastning. Det är en faktor vi letar efter, låga P/E-tal. Vi letar efter bolag med en hög utdelning. Och då tänker inte jag hög i andel av vinsten, utan hög i kronor och ören så att direktavkastningen blir bra. Det är farligt tycker jag att köpa bolag som delar ut mer än vinsten. Det är liksom klassiskt varningssignal. Utan det ska vara 70-80% max, tycker jag. Det är ganska högt. Ja, nej, men max, det jag tänker på då spontant är ju banker som inte behöver så mycket pengar i verksamheten. Det har också varit grejen med H&M, vi kommer prata H&M sen, men H&M är ju en extremt hög direktavkastning nu. Men det är ju också så att nästan merparten av vinsten delas ut och det är ju därför de är lite i den här svackan. Sen säger de att det är investeringar som gör att den riktiga vinsten är högre. Men det är en sån faktor. Sen letar vi ju... Vi försöker liksom sätta en normal marginal på ett bolag. Och det här är kanske den viktigaste grejen tycker jag. Väldigt många försöker ju följa analytiker. Hur de liksom skruvar estimat och hit och dit. Och så tänker de så här. Ja men nu ökar Volvos vinst jättemycket. Nu köper vi Volvo. Men någon gång 18-19 så kommer nedgången. Då säljer vi Volvo. Vi vill inte ha cykliskt då. Då köper vi Astra eller bank. Men så det funkar inte vi. Vi hoppar liksom inte från tuva till tuva. Utan vi försöker ha en portfölj. Och i den har man lite verkstad, lite bank, lite allt möjligt. Och så försöker vi liksom hitta en normal värdering av ett bolag. Och där tycker jag Volvo är ett bra exempel. Man omsätter 300 miljarder. Man kan säga att 230 rough nu är lastbilar. Vi kommer komma in på bolagen. Om du bara fortsätter nu och ger oss ramarna kring hur du väljer. Jag ger ramarna. Men vi bara säger så här, ta Volvo som exempel. Vi säger att de omsätter 300 miljarder. Då försöker vi liksom hitta en normal marginal. Nu säger deras finansiella mål då. Ja, men 10%. Strunta i det, eller vad det nu är. Vi säger så här, vissa år kommer de göra 12, vissa kommer de göra 4-5, andra 6-7. Snittmarginalen kanske är 7-8. Vi säger 7 för enkelhetens skull. Omsättning 300. Då kan de alltså tjäna 21 miljarder. Sen drar vi lite skatt. Sen ska vi dra räntor. Nu har inte Volvo någon skuld. Så att säga att du netto landar någonstans på 15, då säger vi, ja men det är värt 15 gånger det. För då har vi ett avkastningskrav på 6-7%. Så 15 gånger vad vi tror är normalvinst. Men sen tar vi hänsyn till balansräkningen och säger att tjänar ett bolag snitt 20, då ska man kunna ha 3 gånger då rörelsen i skuld, det vill säga 60 till. Då lägger vi på dem på värderingen. Det är liksom ett sätt för oss att hitta ett värde. Sista grejen bara, jag vet att du har fler frågor. Vi försöker hitta väldigt mycket bolag med dolda tillgångar, lågt prissatta delar. Det här kan jag komma tillbaka till sen. Okej, så givet det faktum då att du är hyggligt neutral till börsen, vi vet nu ungefär hur du väljer aktier, så landar du i att dina största innehav är Volvo, Nordea, Investor, H&M, Holmen, Atlas, SEB, Industrivärden, Swedbank och Atrium. Om vi nu tar ungefär en minut eller kanske en och en halv minut kring respektive bolag och pratar igenom de här, så ser vi vad du egentligen landar i då och varför. Nu ska ni veta att vi kan göra den här övningen med Simon och han kan prata en dag om de här bolagen, så vi försöker begränsa det och få lite tempo. Så vi börjar med Volvo då, Simon.
Där fick ni ju redan halva storyn. Andra storyn nu Volvo som jag tror är viktig är att i de här 300 miljarder i omsättning och inga skulder, tänk på det, det är väldigt viktigt, så finns ju också det här VCE, Construction Equipment. Vi ligger på 55 miljarder nu i omsättning. De var över 60 i förra råvaruboomen. Som ni ser på Atlas och Sandvik är en ny boom på gång. Sätter man det här på börsen, vilket jag tror sker, då kommer säga nej, nej, nej och sen ja. Ungefär som när Lundberg ska öka eller industrivärden. Då kan man säga så här, då får vi ett nytt Assa Abloy, ett nytt Securitas, så stort bolag. Och det här bolaget, nu är marginalen 13, men tittar man på Atlas Copco som har det här Epiroc, deras miningdel, de har 20. Jag menar, Volvo skulle lätt kunna öka på en bit och i takt med att man gör det så tror jag det hamnar på börsen. Lägger du det och sen skuldsätter Volvo rätt, då är den fortfarande väldigt billig. Vad var nästa? Nordea, ja, men det är Nordea där nu. Det hade likväl kunnat vara SEB eller Swedbank. Svenska banker är billiga. De har låga P-tal, lägre än börsen. De har högre utdelningar än börsen. De växer mindre än average bolag. Men jag säger så här, så länge bankerna kan växa som BNP, det kommer komma kreditförluster vid något tillfälle. Å andra sidan borde räntan förändras något. Så att jag tycker så här, det här är ett billigt sätt att få en hyfsad avkastning. Investor? Investor är ett klassiskt sånt som var en del av filosofin också. Det vill säga, du kan köpa en krona faktiskt för 75 öre. Som ni vet handlas det om med rabatt. Jag tror att rabatten i Investor är lite större än vad marknaden får för sig. Av den enkla anledningen att Mölnlycke är fortfarande lågt värderat. Men även flera av de här Aleris och andra delarna är väldigt lågt prissatta. Sen är det så, Investor skickar alla utdelningar vidare. Och eftersom det inte är rabatt på dem, utan de kommer rakt i vår händer, så allt annat lika har man högre utdelning där än att köpa aktierna direkt. Och jag skulle i samma veva kunna lägga in, så har du det boxat, Industrivärden. Och då köper man C, för vi behöver inte den makten som Lundberg vill åt. Och då får du ännu mer rabatt. Den är inte så hög, den är strax under 10. Å andra sidan har du en portfölj med belåning, så en stigande marknad så får du rätt bra hävstång på det. Nu tar vi ett bolag som jag pratar om ganska mycket då, och det är H&M. Ja, en minut. Ja, du får tre på H&M. Ja, jag har tagit in lite. Nej, men H&M, jag tror att H&M är in i en väldigt intressant fas just nu. Först ska man komma ihåg att det pågår väldigt mycket i detaljhandeln som är väldigt negativt, som vi kanske alla underskattat. Många talar om att det här är som när tidningar gick till internet. Jag tror inte riktigt att det är så, av den enkla anledningen att man kommer fortfarande köpa kläder. Men om ni tittar i USA, liksom JCPenney, Ralph Lauren, Macy's, man slaktar butiker överallt. H&M har varit ganska envisa. De har vägrat att säga att det är något fel i modellen som är öka antal butiker med 10-15%. Vilket de har 3000 butiker idag, så det, eller fyra snart, så det betyder liksom nästan 500 om året. Man var sena på online, oavsett vad man tycker. Sen gjorde man massiva investeringar, dels i ett SAP-system. Dels så satsade man på other stores och COS. Parallellt med det här, vi har haft ett par faser på aktiemarknaden som vi inte har pratat om, men en av dem var ju när Yngves fick för sig att köra minusränta. Så kronan gick från 6 till 9 på dollarn. Största förloraren på det var H&M. Förra åren har haft svårt med valuta, men de har kompenserat genom prishöjningar. Det gick inte nu, för nu finns Zara, alltså Inditex. Så jag tror att de har haft mycket motgång på en gång. Och så har de en vd som inte har velat kommunicera och inte berätta för aktiemarknaden, utan de tycker att vi investerar. Och det har gjort att de hamnat i otakt. Prosit. De har hamnat i otakt med aktiemarknaden. Och så blir det liksom, så får du på det hela det negativa klimatet. Förut handlades H&M till en premie mot börsen på kanske 50%. Nu handlas det under börsen. Jag träffar folk som tror att H&M gör förlust. Då förstår man, de tjänar 25 miljarder ebit. Då förstår man hur den här mediebilden har slagit. Jag tror så här, det finns två vägar för H&M. Nu har de äntligen fattat att de har börjat satsa på internet mer. De kommer säga att vi växer mer där istället för butiker. Nästa steg tror jag är att man börjar stänga butiker som inte passar in. Men det finns två vägar. Antingen kommer de tillbaka till den här tillväxten. Då ska värderingen upp 50-60% minst. Eller så är det här en försiktig business som kanske bara växer lite mer än BNP. Då ska du ha ICA Axfood-värdering. De handlas till 18-19. Nu är H&M på 16-17. ICA Axfood har skulder. H&M har kassa. ICA Axfood handlas till 3% yield. H&M på 4,5. Så jag tror att oavsett vad så tror jag faktiskt att det är köp nu. Däremot är sentimentet fortfarande negativt. Det kommer försäljningssiffror här i veckan som kommer vara usel. Det kommer rapporter som inte kommer vara så bra. Men jag tror att han har bottnat. Holmen.
favoritaktie får man väl säga. Ja, absolut. Det är en aktie som man kan prata om. Man kan prata en dag om en aktie, man kan prata ett år om Holmen. Men jag säger så här, för att dra lite snabbt. Börsvärde är 30 miljarder. Jag vet att det är många här som har marker och kan jaga och så. Så då kan ni tänka lite så här. 30 miljarder, du är 1 miljon hektar skog. Det vill säga, i Holmen idag, du har en skuld på 3 miljarder, men det går snabbt nu. Den där skulden kommer vara borta om ett år. Holmen idag, kan man säga så här. Om du sätter 30 000 per hektar, då ligger 10% av den här skogen i Östergötland, Stockholm, Uppsala. Där alla vet att det kanske är långt över 100 som gäller. Sätter vi 30 i snitt för att vara försiktiga, då har du hela Holmen gratis. Det vill säga Iggesund, som är ett Billerud, jättefint bolag med hög marginal. Tidningspapper, som vi vet kommer dö, men det är ändå cashflow som är ganska bra. Krafttillgångar och sågverk. Och skogen växer. Och till skillnad från ett hus, en hyresfastighet, så är det ändå så att du kan bygga på en våning hela tiden. Och då är ingen liksom risk i att det finns en hyresgäst som flyttar eller du måste hyresgästanpassa för. Jag tycker det är en fantastisk tillgång som värderas helt fel. Och jag tror att det är en sån här dold tillgång. Den kommer inte värderas upp imorgon. Men om man tänker liksom att nu står Holmen i 365, så får du 12 kronor, sen blir det 13 nästa år, sen blir det 14. Någon gång kommer en extra utdelning. Om man bara blundar, köper aktien, struntar det, den kanske står i 280 i en krasch. Men du bara blundar och så låter du liksom utdelningarna växa. Sen sitter du med den där och då kommer den bli en fantastisk avkastning. Det är väldigt svårt tycker jag att se någon större risk i den typen av tillgång. Atlas. Atlas är svårt. Tittar man på P-tal i vår portfölj och på utdelning så kan man säga att nästan alla bolag har lägre P-tal än börsen och högre utdelning. Ett undantag är Atlas. Det är en väldigt dyr aktie. Det beror ju på att vi håller på att förbereda oss mentalt för att Atlas ska bli två bolag. Vi har liksom köpt in oss i det här nu på slutet. Tittar man på andra nyckeltal i Sandvik bilder, men vi tror ju att ett Atlas är felkapitaliserat, nästan inga skulder. Vi tror att den här kompressordelen är ju fantastisk. De har en avkastning på sysselsatt. Det stod om det är det idag. Det skulle vara en svensk Buffett-aktie, tycker jag var ett bra exempel. De klarar alla konjunkturer, förlorar i princip aldrig pengar. Om det är mining, när det sätts på börsen, då kommer de två lönsammaste verkstadsbolagen i Sverige tillhör Atlas Copco, det vill säga Epiroc och Atlas. Sätter man rätt balansräkning på det här, samtidigt som vi är inne i en fas nu där gruvorna gör att vinsten kommer öka, då ser det ändå ganska attraktivt ut. Men det är en lite dyrare aktie än snittet och det ska den kanske vara. Om vi bankar ihop bankerna lite grann här då. Du har SCB och Swedbank som största innehav. Ja, tillsammans med Nordea då. Beroende på hur man ser det. Ja, men jag tycker ändå att för några år sedan var jag väldigt rädd för bank. Jag tänkte liksom att banker, de nya teleoperatörerna, man kunde ringa gratis med Skype. Vi möter allt nu från liksom Tink och till liksom Apple. Och, alltså, det finns fortfarande ett stort hot mot bankerna på 10-15 år. Å andra sidan kan man säga så här. Vi trodde ju alla att Avanza skulle krossa internethandeln. Nu går Nordea ner till noll i courtage. Och jag tror att de andra kommer följa efter. Vi trodde att försäkringsbolagen och internetmäklarna skulle vara enda stället man kan köpa fonden. Ni kan köpa Sverigefonden via Penser. Men ni kan också köpa den via Nordea. Det vill säga bankerna öppnar upp och hittar sätt att ta betalt. Och det gör att bankerna slår tillbaks. Och de har en otrolig, tycker jag... Det är inte så bra alltid att vara kund i bankerna kanske. Men if you can't beat them, join them. Man kan köpa aktier och tjäna pengar på det istället. Ja, men en sak är viktig. Jag tror att det finns en enorm förståelse i alla svenska banker för digitalisering. Handelsbanken är ju den som minst har fattat det. De öppnar fortfarande kontor. Men jag tror att även de håller på att förstå. Och det vill jag bara säga. Anledningen att vi inte äger Handelsbanken är att den fortfarande är dyrt prisat. Och ska vi tala lite avkastning här med 10 sekunder så kan jag säga att bankerna handlas ju en bit över bok. Det vill säga de ligger på 1,5 gånger book value. Men du har en avkastning på ROE som är på mellan 12-13%. Så att med ett avkastningskrav på 6 så skulle du kunna säga om du har Gordons gamla formel att bankerna kan värderas till 2 gånger bok. Och där är de ju inte. Många säger till mig, ja, men europeiska banker de handlas ju under bok. Jo, men de avkastar 4-5%. Svenska banker är nästan 3 gånger så lönsamma. Och det gör dem väldigt attraktiva. Atrium Ljungberg. Det är också sånt där, tycker jag, klassiskt bolag som marknaden inte riktigt ser. När jag pratar Holmen, då tror folk att de är tidningspapper.
Vilket liksom är en pyttedel och som är på väg bort. Samma sak med Atrium, då säger folk, äger inte de köpcentrum? Det är livsfarligt, nu kommer ju internet. Atrium är ett av börsens största fastighetsbolag, ganska okänt egentligen. Vi kan räkna lite baklänges kan man säga så här. Jag tror börsvärdet där också faktiskt är runt 30. Jag säger så här, de har 17 miljarder i börsvärde och säger att de har 15-16 i skuld. Så säger att EV är runt 30 miljarder. Det är vad börsen tycker det här är värt och med skuld. De har 1 miljon kvadratmeter. Så varje kvadrat värderas i snitt till 30. Okej, nu vet alla här inne att i Sverige kostar nästan 30 att bygga nytt, vad du än gör. Vad äger du Atrium? De har runt 50 fastigheter. En är KF-huset på Slussen som är fantastiskt. Ni vet där TT sitter, den här fina. Det är säkert värt 150. Sen äger de mycket, några hus här nere. Sen har de ju det här då som marknaden tror i köpcentrum. Det är Gränby i Uppsala, till exempel Sickla. Men för mig är inte Sickla ett köpcentrum. För mig är det liksom, du har Intrum Atlas sitter där, du har Bowling, du har Sickla, alltså Andys Lekland. Du har den typen av mer upplevelser än ett traditionellt köpcentrum. Och det som är viktigt då med Atrium, vi som är väldigt långsiktiga, vi vet ju att det ska byggas tunnelbana till Nacka Forum och till Sickla. Det finns enormt mycket mark i det här området. Farsta centrum äger de, det kan man vara lite orolig för. Vad händer den dagen man vill förändra något där? Jo, då har de en byggrätt. Så att de sitter på så pass mycket mark och värden. Det som är kul med Atrium också är att det här är ett av de få bolagen, H&M är ett annat, som aldrig har sänkt utdelningen under sin notering. Familj, och sen en annan grej. Det är ett fastighetsbolag med relativt sett låga skulder. 50%. Och det tycker jag är liksom i loan to value som det heter. Det tycker jag är ganska attraktivt. Du har varit inne på det lite grann tidigare och du kategoriserar ju dina investeringar på lite olika sätt och du försöker hitta drivkrafter på lite olika håll och kanter. Det du pratade om när vi sågs, det var egentligen låga P-tal, bolag med dolda värden, investmentbolagsrabatter, realtillgångar och fusioner. Om vi tar då kort kring framförallt då bolag med dolda värden. Jo, men det är ju lite det här liksom att när marknaden tittar på ett Atrium så det de ser liksom hela tiden, det är nyckeltalen liksom att, ja men gud, vad är utdelningen, vad är liksom, hur värderas varje fastighet? Men för oss är det så här, vi räknar kvadraten, vi vet att merparten av Atriums fastigheter kan säljas för mellan 80 och 100 000. Vi ser en värdering som liksom är på 30. För mig är det ett dolt värde. I Holmens fall kan det vara att, nu har vi pratat mycket skog, det finns också krafttillgångar, vad är de värda? Det kan vara något litet dotterbolag som ingen tänker på, där man kan hitta något guldägg. Jag kan ta NCC som exempel, som är ett viktigt innehav för oss. Där tittar vi på bolaget, säg att kursen är 205, man får 8-9 kronor utdelning och liksom börsvärde 20 miljarder, nästan inga skulder, jättebra bolag, lågt P/E-tal. Men de har något som heter startboxen, det är huvudkontoret i Solna, där vi tittat på, det är nästan 100 000 kvadrat. Bokat till några tusen. NCC om någon kan nog bygga billigt till sig själva. Vad händer nu när de ska bygga här? De har fått detaljplan av Solna kommun. Då har vi följt med då i kommunen och kollat liksom att allt har gått rätt till. Då ska de göra bostäder där, ni vet precis vid Järva, och där de själva sitter och bygger om. Och då vet vi att det där är bokat till nästan ingenting och är kanske värt 4-5 miljarder. Ja, börsvärdet är 20, då har vi 20% till. Det är ett dolt värde för oss. Fiktioner. Fiktioner. Det är en, jag vet inte vem det är som har hittat på ordet. Jag tror det var Stefan Dahlbo som lärde mig det. Men jag tänkte när vi kom ut i arbetslivet, vi brukar säga att vi är lite yngre, men det är vi ju inte längre. Men för knappt 20 år sedan, då var ju den här stora fusionsvågen när Astra blev Zeneca och Pharmacia Upjohn och TMT Warner. Det var väl liksom då innan allt small. Nu tycker jag att vi går åt helt andra hållet. Man inser att de här kolosserna är inte så lönsamma. NCC lämnade Bonava så de slapp bostadsrisken. Vi pratar om Volvo här, jag tror på VCE att det försvinner. Atlas Copco inser att vi behöver inte vara störst. Mining kanske kan få växa på egna meriter. Ett bolag som är fantastiskt bra är Bergman och Beving. Alltså kommer ni ihåg Bergman och Beving, BB Tools, Adtech, sen blev det Adlife, Lagerkrans, nu gjorde man sista igen. Bergman Moment, Momentum Group heter det till och med. Alltså jag tror det kommer komma fler sådana. Man kommer titta på bolag och säga det där kanske vi ska knoppa av. Det som är bra med den här fissionsvågen är att jag menar, Carnegie fonder, vi är borta, annan struktur. Alltså man kan lyfta, man får egna, liksom egen resultaträkning, egen balansräkning, man finansierar inte varandra. Det blir mer press på varje del. Jag tror att det är
fissioner är en grej som gör att man behöver aldrig vara orolig att börsen är tråkig, för det kommer komma nya bolag. Securitas är ju ett sånt, med Loomis och Securitas Direkt etc. Mm. Om vi tar en grej då, vi har varit inne på det också lite grann tidigare, men någonting du inte äger är ju spelbolag. Alla andra som vi träffar verkar ha åtminstone ett par spelbolag, men du avstår. Vad är det som gör att du avstår spelbolagen? Jag tror att det är en kombination av flera saker. Dels tycker jag att det är en jobbig verksamhet i den meningen att du tjänar ju mer pengar ju mer folk spelar, vilket inte är en bra grej. Det är någon slags mental känsla jag har. Det är som Swedish Match, det är inget fel liksom, att folk använder tobak, men du tjänar ändå på att liksom, folk ska använda något som är dåligt. Sen finns det en extrem politisk risk. Nu har de haft fantastiska år, så tittar man, aktiemässigt har det nog varit jättedåligt, men vid något tillfälle måste du reglera bort det där. De betalar inte skatt. Jag tycker att det finns för mycket politisk risk i det. Så att det är en sån här tail risk som jag undviker. Så kan man ju skratta åt det med tanke på att de har gått tusentals procent och de är lönsamma. Det kommer vara lättare den dagen de betalar skatt och hamnar här kanske. Men jag tycker ändå, allt vi gör är inte bra grejer. Vi kommer alltid äga bolag med lite tveksamma saker kanske. Men det är någonting i magen som är just med spelbolag som känns fel. Om vi blickar lite framåt då. Vi kommer att börja närma oss en rapportsäsong och så vidare. Vad har du för förväntansbild inför den? Jag tror faktiskt att den blir bra. Jag tror att vi alla gick in i det andra kvartalet med för höga förväntningar. Det var ett fantastiskt första. Plötsligt gick dollarn från 9,50 till 8,50. Nu är vi på 7,97. Och då tror jag vi alla glömde det. Det var en påskeffekt som liksom var ganska stor. Det var, låg liksom i fel kvartal mot förra året. Och då tror jag att vissa bolag, jag tror att Atlas Copco, det var ett tillfälle vi ökade. Den kom in 2% sämre än väntat, gick ner 8. Marknaden var väl lite för uppskruvad. Det blev ett dåligt juli. Jag tror att när nästa säsong kommer, förutsatt inget oförutsett har hänt, så tror jag det kommer vara tvärtom, att man kommer bli överraskad av hur stark konjunkturen är. Dollarn. Varför är vi på dollarn? Den påverkar ju ganska mycket. Ja, egentligen ska man inte ha någon vy på dollarn, för ingen kan ju förutspå valutor. Men min magkänsla är ändå att den har bottnat. För att oavsett vad man tycker om Trump och USA, det är ändå så. Du har korta räntor i USA runt 1%. Vi är på minus. Och hela Europa är i princip det. Du har långa räntor på 2,17, 2,18. Vi är på en halv till 0,6. Vissa är nästan på 0. Det är väl klart att kapitalet bör vara där det kan finnas avkastning. Och jag tror därför att jag skulle ha svårt att se att dollarn inte stärks. Även mot, framförallt mot euron. Jag tror inte att Draghi har varit fantastisk. Vi har inte hunnit prata så mycket om det här med stimulanser. Han har vänt Europa. Skulle han paja det här nu? Jag tror inte det. Så du är hyggligt positiv? Ja, men jag är hyggligt positiv till att dollarn vänder. Riskerna, förutom de här, ett Nordkorea eller att Trump hamnar i riksrätt eller något sånt, det är ju liksom att det kommer någon massiv återtag från centralbankerna som man inte är beredd på. Allting talar för att de försöker spela marknaden, men det här är fortfarande ett experiment, även om det har hållit på i 9 år. Och återtåget från det experimentet, det kan bli stökigt. Vi ser ju att investerare och börsen och det mesta blir lite avvaktande nu med Korea och så vidare. Hur ser du som förvaltare på den typen av risker? Ja, men, Nordkorea tror jag är så fruktansvärt så att det går inte ens att föreställa sig. Jag tror marknaden tänker det här rätt, för att förhoppningsvis och troligtvis händer ingenting. Men gör det, då är det säkert 30 ner ändå. Så det, man kan inte liksom ta ner börsen 2% ifall att, utan händer det, det kan bli som mänsklig katastrof som man vet inte var. Så jag tror att det är bättre att man liksom får fokusera bort det tills någonting händer. Det var inte jätteroligt att vakna förra söndagen och se det här. Då kände man, herregud, vad händer nu? Jag tror så här, det är ingen riktig, alla är ju rationella på sitt sätt. Men det är klart, vi har en ganska impulsiv amerikansk president och det skrämmer alla. Samtidigt så var jag lika impulsivt förvånad åt andra hållet, han hade förhandlat med demokraterna om att förlänga skuldtaket. Man kanske inte ska underskatta honom helt. Okej då, tiden börjar rinna iväg lite grann och jag har kollat lite på klockan här och du pratar på, så du står härligt till. Om vi då ska ta den här lite trötta frågan. Finns det några aktier du gillar som inte ingår i fonden? Nej, men det är klart att det finns alltid aktier man gillar som inte ingår. Men jag tänkte på ett sånt i det här lilla platser i Göteborg. Jag värderar ju väldigt mycket det med dolda tillgångar. Och det är ju ett familjebolag, jättefint. Jag tror aktien är 49-50 spänn.
som är liksom lite för litet för den här fonden. Där jag, precis som jag tittar på Atrium så tittar jag, de har 200 000 kvadrat som de har sålt nu i Gårda. Fått 8-9 000. Det är nästan liksom 1,7 miljarder på ett bolag som har ett börsvärde på runt 5-6. De har också detaljplan för ett par hundratusen till. Göteborg är hetast just nu i alltså heter den Stockholm tack vare Volvo Cars och inflyttning och sådär. Det är klart att det där bolaget sitter på enorma värden. Det är lite för litet för Sverigefonden. Det är en sån. Det finns flera liksom i den kategorin. Det är ju inget som inte avviker från vår filosofi. Utan det är den här storleksgrejen. Som, jag har ju tittat på flera av de här Bergman-bolagen. Jag tycker både Bergman och Beving och Momentum känns jättespännande. Billiga. Men hur ska vår fond... De är lite för små för oss. Men det är klart att det är sånt som hade passat i vår filosofi. Så småningom kanske. Ja, det är det som är jobbiga. Man vill ha dem. Om vi ska ta en avslutande fråga då, så uttrycker vi den som, finns det någon fråga jag glömt att ställa? Som jag borde ha ställt. Nej, det tycker jag inte. Det skulle vara om jag hade kunnat få mer tid att prata. Men nej, egentligen inte. Jag tror bara att man ska ha en, liksom lite där vi började. Man ska ha en sund skepsis till aktiemarknaden. Jag ser att många i det här rummet har varit med länge och jag vet att många av er har varit det också. Vi har 7 år av uppgång. Det jobbiga är att vi kommer inte få det där raset när vi alla vill ha det. Det är därför det inte händer. Det är därför vi inte fått en nedgång sista veckan. Eller, utan det kommer när vi minst anar. Men jag tror bara att man ska börja ställa in sig på, vi går in i en 5-årsperiod nu. Om vi ses här, jag hoppas vi ses förr, men när vi ses här 2022 så kanske det har varit en ganska låg avkastning. Jag tror att avkastningen från räntemarknaden kommande år, jag tror vi talar liksom 0-1%. Och får man då 4-5 på aktier tror jag man ska vara jättehappy. Super. Tack för att du tog tid att komma, Simon. Tack för att jag fick komma. Så där, då har vi faktiskt tid för frågor. Har vi några frågor? Ja, det var en bra fråga från en gammal förvaltare, så vet man. Jag har typ 2-3%. Det som varit förvånande tycker jag är att det har varit ganska lugnt på flödena. Det vill säga, det har inte varit så mycket in- eller utflöden den sista perioden. Utan jag tror det som händer i Sverige att det kommer mycket pengar till räntemarknaden. Min anledning, jag ska egentligen vara fullinvesterad, det är mitt mandat som förvaltare. Men jag tror att man vill ha den där likviditeten, dels för att köpa på svaga dagar och dels ifall det kommer utflöden, så vill man liksom inte behöva sälja på svaga dagar eller när man är stressad. Men jag tror att småbolag har kommit väldigt mycket pengar till de sista åren, och där, det finns en korrelation mellan småbolag och den här bostadsmarknaden vi har levt i. För att nu säger jag inte att alla småbolag är fastighet, men tänk hur många som är kopplade till byggare, indirekt säljer prylar och annat och sådär. Ett allt säljer också en form av koppling till bomarknaden. Och där tror jag att det har varit lite utflöden på sistone. Det tycker jag man ser när det har varit lite svagare rörelser. Då talar vi inte micro, de här minsta, utan liksom midcap småbolag på något sätt. Men flödena är en viktig grej. Jag tror att både 08 och 11, det som sänkte en stor del av svenska aktiemarknaden och fick den gå så mycket värre, det var ju när utflödet kom och det inte fanns likviditet. Och den glömmer man alltid. Men den händer inte på 2-3 veckors nedgång, utan den kommer ju liksom under en lång period av svaghet. Fler frågor? Passa på nu. Om inte så bryter vi på 3, 2, 1. Tack för idag.